الله. طبعا اللي بنقصده ابو عمر تبع صربيا، مش ابو عمر تبع يوتيوبوري. ابو عمر اللي طلع جورج توما عنده وكان بدهم ينقذوه، طلع معه عيسى وطلع معه دياب الطلال، وطلعوا يقولوا انه السوسيال وهذا الزلمه بده ياخذ اولاده لانه السوسيال بده يخطف الاطفال. اسمعوا الحقيقه حتى تكون واضحه للناس. ايه حطكم دائما دائما بجيب لكم حقائقكم هذه الكذابه اللي نشرتوها بين الناس. السويد تخطف وكلكم مجرمين، كلياتكم ما فيكم لا ذمه ولا ضمير، عامل خارطه العالم بوشها. يلا ايه عجيب غريب. اضحك انت مكيف يا عجيب غريب. هاي هي قصصهم الحقيقيه. هذول هم اللي بنحكي عنهم نحن، هذول اللي بيطلعوا بيسبونا وبيشتمونا، هذول اللي بيشهروا بالنسوان. هلا بدكم تسمعوا الاب. اسمعوا الاب، هذا الاب اللي ضرب المرأة. بدنا نسمع الاب. اللي طالب قست ما راح اطلع قستات هلا، بس نخلص نطلع قستات. هلا ما فينا. Nu ska vi lyssna på pappa. Du då säger att den 4 maj så har Sundus skadat sig på en säng. Du har inte gjort någonting. فإذا أنت عم تقول إنه ب4/5 سندس روح أذت حالها بالتخت، يعني أنت ما عملت لها شيء. لا ما عملت. Varför blir du då så rädd för socialtjänsten att du tar dina barn och åker och gömmer er? فإذا أنت ليه لحتى تخاف هالقد من السوسيال لحتى إنك يعني تطلع وتتخبى؟ أنا صار معي خوف منهم كتير، يعني بهال9 شهور هذا كله كنت أخاف منهم. أنا الليل ما كنت أنام. Med mig under de här 9 månaderna har gjort att jag har blivit mycket rädd för dem. Men du säger att de har inte gjort någonting. Det har varit möten och så vidare. بس إني عم تقول ما عملوا لك شيء، يعني بس كانت اجتماعات وحكي. ما بعرف، كنت يعني الاجتماعاتهم لما كانوا ياخذوا أولادي أنا ضل برا يخلوني، وكنت أقول يعني شو الإجراءات اللي راح يتم اتخاذها. Jag vet inte, alltså under de här mötena när de tog barnen för att prata med dem och jag. Så här, för er kännedom, mamman som har varit utsatt nu, hon har varit likadant utsatt precis för 1 år sedan. Så mamman hade också anmält pappan att hon har blivit slagen och hon har varit utsatt. Och mamman har varit i skyddat boende, men han har lurat hem henne igen. Så det är därför pappan säger att jag har lidit av socialtjänsten i 1 år för att det har varit mycket utredningar och mycket förhör med barnen och med honom. Lyssna. Fick vänta där ute, det fick mig att fundera på vad ska de ta för åtgärder nu? Okej. Så du fick i alla fall till slut kontakt med den här George och det var han som sa att du skulle lämna landet. بكل الأحوال يعني أنت تواصلت مع هيدا اللي اسمه جورج، هو اللي قال لك تترك البلد. هو قال لي إنه ابعد لأني راح يتعمم على اسمك ويدوروا عليك Ja, det var han som sa till mig att du får lämna för de kommer och söka efterlysa dig. أنا ما كنت مفكر إني أطلع بحياتي، ما كنت مفكر. نحن كان في عنا أنا من 2000 أنا رجل. Vi lyssnar igen. Varit möten och så vidare. بس إني عم تقول ما عملوا لك شيء، يعني بس كانت اجتماعات وحكي. ما بعرف، كنت يعني الاجتماعاتهم لما كانوا ياخذوا أولادي أنا ضل برا يخلوني، وكنت أقول يعني شو الإجراءات اللي راح يتم اتخاذها. Jag vet inte, alltså under de här mötena när de tog barnen för att prata med dem och jag fick vänta där ute, det fick mig att fundera på vad ska de ta för åtgärder nu. Okej. Så du fick i alla fall till slut kontakt med den här George och det var han som sa att du skulle lämna landet. بكل الأحوال يعني أنت تواصلت مع هيدا اللي اسمه جورج، هو اللي قال لك تترك البلد. هو قال لي إنه ابعد لأني راح يتعمم على اسمك ويدوروا عليك Ja, det var han som sa till mig att du får lämna för de kommer och söka efterlysa dig. أنا ما كنت مفكر إني أطلع بحياتي، ما كنت مفكر. نحن كان في عنا أنا من 2000 أنا رجل بسافر كتير، يعني أنا أخذت سندس مرة، أخذتها على فرنسا، طلعنا بالسيارة. Jag har aldrig i livet funderat på att tänkt på att göra tidigare. Vi har ju rest, eller jag har rest mycket. Jag har rest med bilen till Frankrike tillsammans med Sundus. وصلنا على كوبنهاجن، تعطل السيارة، حطينا فيها ديزل بدل البنزين، وقتها ما كملنا. I Köpenhamn blev det något fel med bilen. Vi tankade med bensin istället för diesel så vi kunde inte fortsätta med resan. وكنا بنحكي دائما يعني حتى بهذا المشكلة قبل بفترة. Hörde ni vad George Toma har gjort med den här familjen?
Hörde ni hur mycket de har varit orättvisa mot den här kvinnan? Och han har sagt att ta barnen och åk därifrån för att de kommer att hämta dig. Han vill inte åka. Han vill inte lämna Sverige. Han har kontaktat. Det finns bilder. Jag vet inte om Hamza är beredd att ta fram bilderna. Det här chattkonversationen mellan George Touma och pappan. Det här var från rättegången. Kolla. Det här George Toumas jobb för att tjäna pengar. Att en man som har våldtagit, har slagit, har haft 2 fruar, har varit väldigt orättvis mot henne och har slagit henne. George Touma har backat upp honom och har hjälpt honom. Och de andra idioter. För att de visste inte om det. Man ska inte ta upp någon som ni inte vet. Kolla den här konversationen mellan George och han. Hur han vägleder honom. Vart är han? Och i en av de här, min bror George, ni ser det. I det här står att säg till barnen när du filmar, visa barnen och säger Ammo, hjälp oss. Det står där. När du kommer upp på boxen, öppna kameran och säg till barnen att de skriker för att jag har många tittare. طبعا هذا المحادثة بين محمود اللي هو أبو عمر وبين جورج توما باللي مكتوب بهذا إنه هو شو بيقول للأب لما أطلعك تفتح الكاميرا وتقول للأولاد عمو مشان الله ساعدونا. هذا كان شغل جورج توما، كان يطلع فلوس عليه. وانتوا عم تسمعوا الحقيقة، عم تسمعوا انه الام كيف انضربت وكيف كذبت على المشفى بس مشان انه ما ياخذوا اولادها، لان هم قايلين انه ياخذوا اولادك. Det här hittills, jag vet att det är många som är upprörda, jag vet att det är många som är arga, men det här är ingenting jämför med det som kommer nu. Är ni beredda? طبعا المحكمة 373 صفحة. طبعا احنا اختصرنا لكم اياها، جبنا لكم النبذة، يعني نحط لكم الصور، حتى جبنا لكم المواقع اللي كان يدخل عليها الاب ومع مين اتصل، راح احط لكم اياها كمان شوي. حتى المواقع الويب اللي كان يدخل عليها، الواتساب اللي كان يحكي فيه، كيف كان يحرضوا جورج توما، حطيت لكم اياه. يمكن ما بين هاي، ممكن ما بين، بس ممكن تقرأوه، ممكن احط لكم اياه بالصفحة حتى تقرأوه وتشوفوا كيف كان جورج توما يحرضوا كيف يحكي، يحرضوا كيف يحكي. وبس صور لما يجوا البوليس ياخذوهم، صور بس يجوا الشرطة اللي من صربيا ياخذوا الاولاد علشان انا اطلع بالفيديو اللي ورجيت لكم اياه اول مرة، صور. بس جورج توما ما حكى انه المرة هاي كان عامل فيها خارطة العالم العربي وخارطة الكرة الأرضية ونطلعها هيك. Nu kommer vi till den värsta delen som krossade mig totalt. Att ditt eget barn vittnar mot dig och backar upp pappan. Lyssna på det här. Det här förhöret, det här är hennes dotter som heter Nour, som är med på rättegången och berättar detta. Lyssna. Vi ska se nu. Det är ju så att din mamma har ju berättat att det är din pappa som har slagit henne och att det var därför hon skadade sig. Alltså jag visste att hon hade sagt det för jag läste det i papper, men det här är inte sant. Och jag kan, alltså, och det finns faktiskt bevis att min pappa var i sjukhuset och han inte kunde gå. Och ni kan hämta de papperna på sjukhuset. Vi har sett något intyg på att han har skadat ryggen. Precis, höften. Höften var det kanske. Ja, han har gjort en lidolycka. Men varför tror du att din mamma säger så då? Ja, eftersom att han hade kontakt med en annan man. Hon ville bli av med oss på något sätt. Men hon, alltså, vi sa till henne att vi kan skilja sig om du vill, och så pappa hade sagt henne det. Men du ska inte behöva prata med en annan man och så liksom. Vad var det för någon man då? Hon hade en annan relation också.
البنت شهدت ضد أمها بالمحكمة وقالت أمي كانت متعرفة على واحد تاني وبدها تتخلص منه، لهيك راحت اشتكت على أبوي. Och var det problem med det? Det var inget problem, men min pappa sa så här: om du vill fortsätta med han så kan du skilja sig med mig. Punkt slut liksom. Och sen så, ja. طبعا هي قالت لها هل هذا الشيء مشكلة؟ قالت مو مشكلة، أبويا كتير يعني هيك منفتح يعني ما شاء الله عليه، وهو ما عنده مشكلة إذا هي تتعرف على واحد هذا لازم يروح تروح تطلع منه عادي عنا. اسمعوا للأخير شو البنت كيف بهدلت أمها، اسمعوا. Okej, så din pappa visste att din mamma hade träffat en annan man? Ja. Men alltså vi har inte sånt hedersproblem och att liksom, vi har inget sånt. Förstår du vad jag menar? Ni har inte det? طبعا هي بتقول احنا اساسا ما عندنا مشاكل الشرف، يعني ما عندنا ابدا هذا الموضوع. اسمعوا شوفوا الاوكلاغري المدعي العام كيف بيحصرها بالزاويه وكيف هي تصير تأتأت. اسمعوا. Nej, vi har inte alls. Plus att vi har inte sånt att gifta bort barnen unga liksom. För jag hade hört mycket från socialtjänsten att min pappa ville gifta bort barnen. De är så unga, alltså tjejerna, förstår du? Men det är inte sant. Okej. Är det vanligt att man skiljer sig? Ja, det är vanligt. Om det inte funkar ihop så är det vanligt. Jag har ju förstått det här också att din pappa har 2 fruar. Han har en ex. Ett ex? Ja. Han har skilt sig. Alltså de har lämnat varandra för 3 år sedan. Runt 3 år sedan. Okej, men han har haft 2 fruar? Han har haft innan. Det är inte fru, det var en sambo. Aha, en fru och en sambo. Ja. Men är det problem ifall din mamma hade träffat en annan man? Nej. Nej. Men han kunde skilja sig om hon vill. هلا هي سألتها قالت لها أبوك بس متزوج 2، قالت أبويا عنده وحدة زوجته ووحدة سامبو، ما شاء الله العائلة كتير متطورة. وقالت له مشكلة إذا أمك شافت حدا تاني؟ قالت لا ما عندنا، إحنا ما عندنا أبدا هاي المشاكل، عادي إذا أي واحد عنده مشكلة مع زوجته تطلق. قالت له طلاق عادي عندكم بالبيت؟ قالت إيه. هلا اسمعوا البنت كيف أول مرة كيف حكت عند الشرطة. اسمعوا. Du nämnde här att det inte är någon hedersproblematik och du sa också någonting om i polisförhöret pratade du lite om det också, kommer du ihåg det? Ja, precis. Och då pratade du bland annat om att din morbror i Österrike kom på grund av heden eller något liknande, har du sagt. Kommer du ihåg det? البنت كانت حاكية بأول فرهار تحقيق عند الشرطة، كانت قايلة إن خالي جاي من أستريكا وبده يغسل شرف العائلة. هي كانت حاكية، نفس البنت كانت حاكية بالشرطة هيك، وهلا قالت إحنا ما عندنا هاي المشاكل، وأمي كانت عادي كان بدها تطلع وأساسا ما عندنا مشكلة الشرف ويعني إنه نغسل الشرف وما بعرف شو. هلا شوفوا البنت كيف ترد لما واجهوها بهذا الشيء. Vi ska se, jag ska läsa upp här vad du har sagt. Det är ett förhör med dig som hölls den 17 oktober och det finns på sidan, ja nu har det alltså blivit fel här när jag kopierade in det andra. Vilket av förundersökningsprotokollen är det? Det är om du, i det första maskade som jag skickade in i samband med stämningen, där ligger det på sidan 114. Jag hade sagt att han hade kommit för att hälsa på sin syster eftersom att han inte hade någon kontakt med henne på länge och sånt. Och han kom för att söka henne. Ja. Det står så här, det är på sidan 116. Vilket stycke? Stycke 5. هلا رح تقرا لها شو كتبه، شو قايله هي بالتحقيق الأولى. Ja.
Varsågod. Också i mitten på det stycket så står det: Nour säger att de träffade släkt i Tyskland och hon träffade sin morbror för första gången i Österrike. Han kom sedan till Sverige och sökte sin syster. Han sa att han kom för släktingsheder. Han var väldigt orolig för sin syster. Han ville veta vad som hänt henne. Det finns ingen släktingsheder. Jag hade sagt att han kom för att söka efter henne. Ja, för han frågade efter henne väldigt mycket och sen han ville ha kontakt med henne för han hade tappat kontakten med sin syster. Okej. Men varför står det att du sa att han kom för släktingsheder? Det finns inget sånt. Jag har inte sagt något sånt. Du har inte sagt det? Nej, jag har sagt att det finns inte någon släktingsheder. Okej. طبعا البنت قالت انا ما حكيت هيك، ما قلت هذا الموضوع، ما في هيك شيء. طبعا هم شاف، هي قالت انه خالي اجى على السويد مشان يعني يلاقيها، وبدنا نشوف وين صارت. طبعا الكل اللي عم بيسأل ليش ابوها اكيد علمها، طبعا ابوها بالسجن، ابوها ما قدر، بس هدول ملقنين. طبعا في كمان اخوها كمان انه طلع وكمان شهد ضد الام اخوها. اللي صار انه الام كانت ماخذه خدة بوندي، طلعوا عليها سمعة انه هي رايحة شايفة حدا تاني، ولهيك هي يعني بدها تنفصل عن الاب. فطبعا هذا الشيء كان منتشر بكل العائلة انه هي هاي بدها تفلت وما بعرف شو. بعدين الاولاد رجعوها قالوا لها ارجعي للبيت ولا هذا ابونا الاهبل وما بعرف شو. الاولاد دافعوا عن الاب ضد الام بقضية الشرف، مش بقضية انه الاب معلمهم. الاولاد قلبهم مع ابونا انه بيشوفوه هو اللي انظلم بهذا الشيء. هلا بدي اسمعكم الهانليجر، مين اللي نجاها؟ الشواهد كان ضدها. مين اللي طلعها من الموضوع؟ الهانليجر تبع socialtjänsten. Ni kommer vi lyssna. Det är många som skrivit i kommentarsfältet att pappan har lärt barnen att de ska säga så, men egentligen barnen älskar pappan och pappan har hjärntvättat honom, alla barn, att mamman har lämnat er på grund av att ha träffat en annan person. Det är därför hon vill inte vara med oss, att de redan hatar mamman. Det som var, tyvärr var det, barnen vittnade mot mamman. Vem som räddar henne? Det är socialsekreterare som räddar henne. Vi ska lyssna på socialsekreterarnas vittne. Är ni rädda? Du berättade att du har träffat henne, eller hade tidigare kännedom. Kan du berätta lite kort om det? Ja, hon kom till socialtjänsten i maj 2022 för att hennes make hade slagit henne. Och hon fick ett tillfälle att fly och tog den chansen. Och hon var väldigt, väldigt rädd i det tillfället och blev direkt skyddsplacerad. Och i samband med den skyddsplaceringen så har hon berättat om det våld hon var utsatt för av maken. Vilket var både psykiskt, fysiskt, sexuellt, ekonomiskt upprepat. Och ganska så grovt fysiskt våld. Det var slag både med öppen hand och knuten hand och sparkar mot kroppen och huvudet. Och även dödshot. Vet du varför den skyddsplaceringen avslutades? Hon blev övertalad av barnen att komma hem. På vilket sätt då? Ja, med löfte om att det skulle bli bra och att maken skulle ändra sig. Och hon saknade sina barn.
Och sen förstår jag det som att nu då, den här senaste händelsen, så beslutade ni igen att hon skulle till ett skyddat boende. Mm. Och vad var den främsta anledningen till det? Ja, det var ju en samlad bedömning utifrån de riskerna vi ser. Dels är det ju baserat på tidigare våld. Och att det är så pass allvarligt med dödshot, och om hon berättar för socialtjänsten, och det hade hon ju gjort då. Fanns det någon planering eller tankar kring hur det skulle bli med barnen? Nej, från början så sa vi att är det så att hon vill ta barnen med sig, om de behöver skyddas från pappa, så har hon möjlighet att göra det. För er nya som har kommit, jag ska berätta kort vad som har hänt. Det är en man som gick upp med George Touma i maj månad, alltså i maj förra året. Han berättade att han har 6 barn och socialtjänsten kommer att ta hans barn, och han vet inte vad ska han göra. Han rådade honom att han ska lämna landet och hela EU för att polisen kommer att hitta honom. Han heter Abu Omar. Ingen som pratade om kvinnan och ingen som sa vad har du gjort med kvinnan? Och anklagelsen var att hon hade ramlat från sängen när hon skulle städa, eller var det sängen som föll på henne? Det var någonting sånt. Och sen efter det så var ingenting med det. Så sa de att nej, vi vet inte vad som har hänt med henne. Jag ska spela upp mamman igen för er som är nya här. Du berättade att du har... Jag måste hitta inspelningen. Du berättade att du har träffat henne... Nej, det här var handläggaren. Du nu då säger att den 4 maj så har Sundus skadat sig på en säng. Du har inte gjort någonting. Det här är pappan. بتقول انه ب4-5 سندس روح اذت حالها بالتخت، يعني انت ما عملت لها شيء. لا ما عملت. Varför blir du då så rädd för socialtjänsten att du tar dina barn och åker och gömmer er? فاذا انت ليه لحتى تخاف هالقد من السوسيال لحتى انك يعني تطلع وتتخبى؟ انا صار معي خوف منهم كثير، يعني بهال9 شهور هذا كله كنت اخاف منهم. Alltså انا det الليل som ما كنت hände انام. med mig under de här 9 månaderna har gjort att jag har blivit mycket rädd för dem. Men du säger att de har inte gjort någonting. Det har varit möten och så vidare. بس هني عم تقول ما عملوا لك شيء، يعني بس كانت اجتماعات وحكي. ما بعرف، كنت يعني الاجتماعاتهم لما كانوا يغطوا اولادي انا ضل برا يخلوني، كنت اقول يعني شو الاجراءات اللي راح يتم Jag vet اتخاذها. inte, alltså under de här mötena när de tog barnen för att prata med dem och jag fick vänta där ute, det fick mig att fundera på vad ska de ta för åtgärder nu. Okej. Så du fick i alla fall till slut kontakt med den här George och det var han som sa att du skulle lämna landet. بكل الأحوال يعني أنت تواصلت مع هيدا اللي اسمه جورج، هو اللي قال لك تترك البلد. إيه، هو قال لي انه ابعد لاني راح يتعمم على اسمك هلا سمعكم الأم مرة تانية. Var någonting om att du har lidit tidigare på grund av socialtjänst? إجراء بدي اتخذوه ولا في شيء؟ Inget särskilt. Jag tänkte att det kan vara en vanlig utredning eller någon åtgärd. وصلنا قلت له خذني على المستشفى، عندي محبلة ما بعرف شو صار فيني. لحظة من فضلك. Alltså det var mycket slag som jag fick ta emot där i vardagsrummet och i rummet där, i barnarummet, så tilldelade han mig sparkar som träffade alltså där i mitten vid sängen mot vaginan. Och sen kom barnen, jag började skrika av smärta. Jag vädjade om att jag skulle bli tagen till sjukhuset på grund av smärtan i vaginan. Okej. Var det en spark eller flera som du fick i vaginan? Är det så du menar? يعني كانت رفسي على مهبلك ولا عدة رفسات؟
عدت رفسة ضربني واجيت على غرفة الولاد، عادت على السرير ضربني رفسة من ورا، وقعت نص Alltså det var محلتي. flera sparkar, men sen när jag kom till vardagsrummet så sparkade han mig där bakifrån så jag hamnade på golvet. Hur menar du då? Förlåt? Hur menar du då? Att han kom bakifrån så du... شو بتعني انت وقت اللي عم تقولي اجا من ورا؟ لما أنا كنت دايرة ظهري بالسرير في مدخل ضربني وقعد نص السرير وإجت بلش فيني بالضرب جوا الغرفة. Tolken uppfattar inte riktigt. Nej, kan du upprepa? ممكن تعيدي؟ ما فهمت عليك. أقول لما ضربني من ورا Alltså när han slog mig bakifrån, alltså där mot ryggen. أحاول أخلص حالي وبلش فيني بالضرب. Och jag försökte liksom att komma undan, men han började med att tilldela mig slag. صرت أصرخ وأعيط وما في حدا. جت نور بنتي أخيرا وابني عبد الله. حكيت لنور إنه محمل يحيى، نور خذيني على المستشفى. Och då började jag att skrika, men det var ingen som var där när jag liksom gapade och skrek efter hjälp. Till sist så kom det Nour och Abdullah och jag sa till min dotter Nour att jag har ont i vaginan. Jag behöver komma till sjukhuset. Okej. Så det är örfilar och sparkar som har träffat, och det är på både ansiktet och kroppen och vaginan. Är det rätt uppfattat? يعني هل أنا فهمتك مزبوط على إنه كان في كفوف، كان في رفسات، أصابتك على وجهك، جسمك، مهبلك؟ إيه. Jag gick ut till parken. Så var det du och din man som var hemma då alltså? يعني بكلمة تانية اللي وقتها كان بالبيت هو أنت وجوزك. إيه. أيام المشكلة أنا وياه. Ja, då problemet inträffade, är svaret ja. Okej. Och det här problemet då, kan du berätta hur det började? طيب بالنسبة لهيدي المشكلة فيك تحكي لي كيف بلشت؟ أنا كنت قاعدة بالصالون. Ja, jag satt i vardagsrummet, بالمطبخ. i köket. كان بيحكي تليفون Han pratade i telefon مع زوجته. med sin fru. حكينا مع بعض. قام تعصب. Vi pratade med varandra och så blev han arg. Vad pratade ni om? عن شو حكيتوا؟ خصوص إنه حكالي إنه كان يقول لي أنت رحتي وقضيتي 6 شهور ببيت وسببتيني مشاكل. Han sa till mig att du försvann och bodde 6 månader i ett hem och det orsakade mig problem. En sak måste jag berätta för er. Vill ni höra hela pappans förhör? Det kommer ni inte kunna sova om jag skulle spela upp hela. Vi är 385 här inne. Vill ni det? Och det är med tolk och det är samtidigt. Vill ni det? Orkar ni? Ingen säger nej. Okej, ett ögonblick. Jag ska bara vidarebefordra den till min andra telefon. Vänta nu. طبعا هاي الحقائق اللي نكشف لكم اياها يعني مثل ما بيحكوها شعرة بنص، يعني مثل ما بيحكوا قمة الجبل الجليدي لما يكون تحت. تعرف دائما بيطلع من البحر بيكون قمة الجبل، بيكون جزء مبين من راس الجبل الجليدي، ولكن بيكون تحته آلاف الكيلومترات تحت بالأرض. هذا اللي بنورجيكم إياه مش عشان نحن نشهر في ناس أو نحكي مع ناس أبدا، هذا بس عشان نورجيكم إنه هذول الناس اللي طلعوا يتكلموا بقضايا الأطفال كذابين.
ما بيعطوكم الحقيقة اللي انتم ما بيعطوكم الصحيح. هذول الناس فقط بدهم يخوفوكم من السويد، وأولهم هذا جورج الحقير وأبو عمر ومصلعة وذياب الطلال والشلة هذول الدشير اللي أجوا على هاي البلد يخربوها. ما بيحكوا لكم شو ساوى، ما بيحكوا لكم إن هاي المرة ما ذنبها شيء. هاي المرة ما ذنبها شيء، كانت متحملته ومتزوج 2 بالسويد، متزوج 2 ومتحمليته على القرف اللي هو فيه. 2 متزوج، 7 أولاد عندها. البنت أتوقع 30 31 سنة عمرها، اتزوجها لما كان عمرها 15 سنة. تخيلوا 15 سنة هو متزوجها، عمرها 15 سنة، يعني كانت طفلة، كانت مراهقة ما بتعرف شيء. دائما هذول الناس بيعطوكم جزء من الحقيقة وبيخبوا باقي الحقيقة، للأسف الشديد، للأسف الشديد. ولما نيجي نحكي فيهم نحن بيطلعوا بيفتحوا لايفات بنينا روكان وحمزة ورشيدة وبيسبوا أعراضنا وبيسبوا بشرفنا وبتهموا نينا روكان بعرضها وشرفها. ليش؟ بس بدهم يسكتونا، ما بدهم إيانا نكشفهم، ما بدنا نطلع حقائقهم هذه القذرة. Jag frågar. Tack. Hej Hanna. Hej. زوجها اسمه محمود، اللي بده يعرف مين اسم زوجها، وما فينا نحط صورته لأنه بالسجن، اللي بيسأل على صورته. ايه طبعا كان هو هلا بالسجن، هو انحكم 2 بس هذا جورج توما لما طلع بالقصة ما حكى لكم شو الموضوع، كذب عليكم واستعطف قلوبكم ومشي فيها بالدين والعرض والشرف، ومشي فيها شوفوا أطفال المسلمين كيف بيلحقوهم لصربيا. وطلعوا هذول الناس معه، طلع أبو عمر الثاني تبع يوتيوبوري دق على صدره وقال أنا أولادك أولادي ودير بالك. تعال شوف يا حبيبنا يا أبو عمر، تعال شوف شو ساوى الرجل في زوجته، تعال شوف ودافع عنه. لك يا أخي أنتم مسلمين، الرسول صلى الله عليه وسلم حكى لكم رفقا بالقوارير. شوف شو عامل في وشها، خارطة الكرة الأرضية، ضاربها على المهبل يا جماعة، ضاربها على المكان الحساس تبع البنت راحت للمشفى عندها دم، عملوا لها عملية مباشرة، عملوا لها عملية لأنها كانت راح تموت. متخيلين انتوا الوضع؟ متخيلين انتوا كمية الوضع؟ سألوها بالمحكمة، أنا شفته 7 ساعات سمعته كله. سألوها بالمحكمة قالوا لها الألم اللي كنت فيه مثل ما تجيبي ولد؟ قالت لهم الألم اللي كنت فيه أصعب مني أنا أخلف ولد. شوفوا لوين الألم. نحن ما بنعرف، النسوان بيعرفوا الألم الولادي وكذا والرحم وكيف الواحد بيخوض هذا الشيء. تخيل عم توصف، بتقول للقاضي، بتقول للمحكمة إنه الألم اللي كان فيه بعد ما ضربني أقوى من ألم الولادة. تخيلين الوضع؟ وبالأخير بقول لك نحن مسلمين نخاف الله، نحن نخاف الله. تفضلوا. لما نيجي نتكلم عن هاي الناس لا تزعلوا، نحن ما بنتكلم على الإسلام، نحن بنتكلم على هذول اللي بيدعوا الإسلام، اللي بيقولوا نحن مسلمين. أي إسلام بخليك تعمل بهيك بزوجتك؟ أي إسلام؟ أي مين؟ أي دين بخليك تتصرف هالتصرف؟ أها. كبس مشيرم على قول هذاك الأهلول. إيه نشغلكم التسجيل آخر الحلقة كيف جورج توما كان يدافع عن هذا الرجل. راح نشغلكم، يا اصبروا معنا خليكم شوي. اليوم السهرة سهرة جورج توما وسهرة الصلعة وسهرة أحمد برغل، دول الكذابين الدجالين اللي ما خلوا شيء إلا عملوا، لا بأولادهم ولا بزوجاتهم، ما خلوا اللي شيء إلا عملوا. عن الأولاد عند السوشيال. عندي الاب مشتركه فيها على تليفوني، فعم بسويها على تليفوني الثاني، لهيك عم بطول. بدي اطلع لكم
الشرح تبع الأب. انتوا شفتوا بكي الأم وسمعتوا انه هاي المرة كيف حكت قصتها. طبعا المرة بتعرفوا مين اللي كشفها؟ هي كذبت بالمشفى، بس بتعرفوا مين اللي كشفها؟ طبيب الشرعي هو اللي كشفها، لأنه كان عليه هذا طبع إيده كان على وشها، فما كان السرير يعني وقع وهي وقعت على السرير وما بعرف شو، ما كان هذا السبب المقنع، وحصروها يعني قالوا لا لازم تحكيني الحقيقة. طبعا هذا ما بعرف ليش هيك عم بيأذيني. ايش معك؟ بدي نزلت هون بس ببيت انتهى. ببيت انتهى. الناس الجديدة اللي يجوا معنا عم نسمع مصيبة جورج توما اللي شو عمل بالعوائل اللي كانوا مفكرين انه هو يفهم بالقوانين، وهو كان يقول لهم انه اهربوا واطلعوا من السويد، وكان يعلمهم لا تشتروا سيم كارت وروحوا تبهدلوا. في اب كان عنده 7 اولاد، عايش مع مرته ومتزوج مرة تانية. هلا رح اخلي لكم التسجيل واسمعوا بالعربي وبالسويدي. اسمعوا القذارة اللي بهذا الرجل، واسمعوا جورج توما والمجموعة اللي المجموعة المجرمة اللي ساندوا هذا الشخص، والنساء والأم شو عاملة. واحد منهم مين؟ أبو أحمد الألماني، ابن أخويا وابن أخويا، طلع له وصار يساعده وما بعرف شو بدون ما يعرفوا إيش القصة. بتعرفوا ليش؟ لأن بين هاي المجموعة ضرب النساء عادي، بين هاي المجموعة تكسير النساء عادي، بين هاي المجموعة الواحد بس يعصب يقدر يسوي أي شيء. فهذا الضرب وهذا الكسر المهبل وهذا الدم اللي طلع منها، هاي عملية اللي ساوتها هي بعالمهم صحيحة، هي بعالمهم تستاهل يعملوا لها هيك. حتى الأولاد كانوا عادي عندهم انه يجوا يشهدوا ضد الأم، والبنت قالت أمي تعرفت على واحد تاني واحنا عندنا عادي تروح تطلق. وأبوها كان متزوج 2، واحدة اسمها نور وواحدة اسمها سندس. Ja. Du är bäst. Tack. Du är bäst i test. Så, vi lyssnar. Jag ska se här vad slår igång inspelningen, och så ska jag låta dig få berätta vidare, Mahmoud. Jag ska se här vad vi pratade om sist. Du höll ju på att lämna din egen berättelse, och då hade du berättat om att en person som heter George som berättade om saker på TikTok. Han hade berättat om andra som hade förlorat sitt barn och fått sätta i kontakt med andra sådana personer. نعم. فإذا أنت امبارح محمود كنت عم تحكي، بعدك أنت عم تحكي لحالك يعني بطريقة حرة، وحكيت وصلت لما حديت ما صار في عندك تواصل مع هذا الشخص اللي اسمه جورج على التيك توك، اللي كان عم يحكي عن عائلات تانيين خسروا أولادهم. Och att du hade lyssnat på en kvinna som hade blivit av med sitt spädbarn. وإنك كنت سمعت أنت صوت مرة خسرانة طفلة رضيع. Så varsågod, fortsätt. فتفضل فيك تكمل. المهم كان تواصلي مع هذا الشخص ما بعرف، بعدين أخذت قرار إنه
قلت لهم لاولادي انه انا خلص راح نطلع انا وانتم اخذكم اجازه في اسبوع او اسبوعين لا اكثر. Jag hade kontakt med den personen och till sist bestämde jag mig. Jag sa till mina barn, vi ska åka på semester. Jag tillsammans med er i 1 eller 2 veckor, max, inte mer än så. Och sen komma tillbaka. ففرحوا قالوا لنا هيا نذهب. عفوا. فرحوا يعني قالوا لي يلا نروح. Barnen blev glada och sa att vi åker med. حملت حالي وطلعت كانت الوجهة على ألمانيا بالبداية. Då åkte vi iväg till, tanken var att vi skulle till Tyskland. ذهبت خرجت في هذاك اليوم وصلت على ألمانيا لعند ابن عمتي. Så jag åkte iväg den dagen, kom till Tyskland till min kusin. وصلت على بيته شفت بيته صغير يعني وما كنت بعرف إنه هيك البيت لهالدرجة هي صغير. När jag kom dit så upptäckte jag att hans bostad var liten. Jag förstod inte att bostaden var så liten. وبنفس الوقت كمان كنت عم بحاول اتواصل مع المحامي القديم اللي وكل لي استشاري هو قانوني اسمه علي عطية. وكل لي محامي سابق في قضية تانية تبع سندس الأولي. Samtidigt försökte jag ta kontakt med en advokat som jag har haft i ett tidigare ärende med Sundos, eller juridisk rådgivare, Ali Atiye heter han. وصلت إلى ألمانيا ضليت عند ابن عمتي أخذت منه مصاري 1500 يورو تقريبا. När jag kom till Tyskland, jag var hos min kusin, jag tog 1000 يورو و500 $. 1000 euro. Jag tog ifrån honom 1000 euro och $500. قلت له أنا راح أروح عند بيت خالتي بيت عمة سندس. Och jag sa till honom att jag ska åka till Sundos faster. اسمها أميرة أبوها. Amira? نعم. Amira heter hon. وهي في النمسا. Hon bor i Österrike. منطقة اسمها لينز. I Linz. في الطريق كمان وقفوا لي كنترول ألماني. På vägen dit stoppades jag av en kontrollant i Tyskland. ضلينا تقريبا ساعتين ما بعرف شو كانوا يحكوا ألماني ما كنا نفهم عليهم. بعدين اللي فهمته بالإنجليزي قال لي قديش بدك تطول هون؟ قلت له أنا ماني مطول أنا أسبوع أو يومين أو 3 ماني عارف أنا. De stoppade oss i cirka 2 timmar. De pratade med oss lite på engelska. De frågade hur länge kommer du att stanna här? Jag sa att jag inte vet riktigt, ett par dagar. أو أسبوع أسبوعين. Eller 1-2 veckor. أنا قلت لهم يومين 3 أو أسبوع مو أكثر. Jag sa 2-3 dagar eller någon vecka, inte mer än så. فأعطوني الأوراق وقالوا لي امشي. Jag fick tillbaka mina papper och jag fick köra iväg. وطلعت رحت وصلت على بيت خالتي. Vet Khaltak? بيت عمة سندس. Sedan kom jag fram till Sundes faster. قعدت عندهم هذاك اليوم كله. Jag var hos dem en hel dag. ونزلنا للأسواق تسوقت للأولاد وكانوا يلعبوا وأخذتهم على الحدائق. Vi gick ut till marknaden, vi handlade lite till barnen och de var ute i parken och lekte. وتواصلت مع ابني عبد الله في هذاك اليوم قال لي أنا عند صديقي شو أعمل؟ قلت له ارجع للبيت. Den dagen hade jag kontakt med min son Abdallah. Jag frågade honom vad han gör. Han sa att han var hos sin vän och jag bad honom att återvända hem. قلت له حاول إنك تتفهم شو الموضوع شو اللي صار مع أمك وحاول توصل لأمك يا عبد. Jag bad honom att försöka få kontakt med mamma för att förstå vad det hela handlar om. قلت له أنا ماني مطول بابا وأنا راجع يعني لا تخاف. Jag sa till honom, var inte rädd, pappa kommer snart tillbaka igen. في نفس اليوم في الليل في يوم السبت كان اتصل علي عبد الله كان مرعوب قال لي بابا إنه فتحت عيني لقيت البوليس بقلب البيت وشغلوا بوجهي الضوء. Samma dag på kvällen hade jag kontakt med Abdallah. Han sa till mig, han var skräckslagen. Han sa till mig att pappa, jag öppnade mina ögon och där såg jag poliser hemma. De tände på ljuset. قال لي عم بيسألوا عنك وعم يقولوا لي وين أخوتك. De frågade om dig, pappa, och de undrade var mina syskon är. طلعت
في نفس اليوم في بيت خالتي كنت صف السيارة في الباركيرنج. Den dagen hade jag parkerat bilen i en parkeringsplats hos fasten. بيتها كانت في قلب السنتروم في لينز. Hon bodde mitt i centrum i Linz. شفت بوليس عم بيحوم حوالين السيارة وواقفين ورا السيارة كانوا. Jag såg att det var poliser som gick runt omkring bilen och stannade till där. خفت كمان. قمت ثاني يوم الصبح صحيت شلت الأولاد وما حركت السيارة. طلعت رحت بالقطار على بيت أخو سندس. Jag blev rädd. Jag lämnade bilen där. Jag flyttade inte upp på bilen. Dagen efter åkte jag tåg tillsammans med barn till Sundus bror. ضليت من الصبح لتقريبا للمغرب في بيت أخوها. Jag var där hos hennes bror, alltså från morgonen till framtidigt på kvällen. كنت عم بحاول بس تواصل مع صديقي ما كان عم يرد على التليفون المحامي هذا كان جاري بالسابق. Jag försökte under den tiden kontakta den advokaten. Han var min vän, en granne till mig tidigare har han varit. Men han svarade inte på telefonen. وكانوا في وقتها نسيت بس انه اخذت خط الماني كمان من ابن عمتي اللي استخدم هذا الخط فيه انترنت. Jag glömde säga att jag fick ett simkort från min kusin i Tyskland. Ett tyskt simkort som jag kunde använda. Han sa att det finns internet i den. ضليت هذاك اليوم هناك وضل هذا الشخص على معي على تواصل. Så den dagen var jag där och den här personen, George alltså, hade kontakt med mig under den tiden. وانه ضل يقول لي انه انت راح يضل يلاحقوك قانونيا وراح يعني الحكي اللي كان يحكي لي ما بعرف كنت احسه عم بيطلع صحيح. Han sa till mig hela tiden att de kommer att vara efter dig, alltså rättsväsendet, och jag vet inte, jag kände att det som han sa till mig stämde. فقال لي انه حاول انك تختبي ولحتى تشوف شو اللي راح نعمله وهاي في ناس عم بيسمعوك استشاريين في ناس معي قانونيين في ناس بيعرفوا بهالقصص هاي وراح تنحل موضوعك بس حاول انك تختفي شوي عننا. Han sa till mig, försök att gömma dig någonstans så att ingen kan hitta dig. Och här är det andra människor som hör dig. Här är det människor som är kunniga inom juridiken som kan ge rådgivning och ska försöka lösa problemet. Så du får gömma dig tills vi har hittat ett sätt att lösa problemet. التقيت ببيت أخو سندس أولاد عمه عنده 27 ابن عم موجود فينا. Jag träffade Sundus bror och hennes kusiner. Hon har 27 stycken kusiner. والتقيت في عمتها صباح كمان. Och jag träffade hennes faster Sabah också. كلهم اجوا سلموا على الأولاد وفرحوا فيهم. Alla var där och hälsade på barnen och de var glada. فهذا الشخص قال لي إنه حاول إنك تبعد شوي من النمسا كمان. قلت له لوين بدي ابعد يعني انا ما بدي ابعد كثير لاني انا ماني مقرر اني اطلع. قال لي حاول انك تطلع من الاتحاد لان اذا تعمم اسمك بالسويد راح يتعمم بكل الاتحاد. Under den här tiden så sa den här personen till mig, försök att lämna Österrike. Jag sa till honom, vart ska jag lämna? Jag har inga planer på att stanna borta länge. Han sa till mig, om man skickar ditt namn, efterlyser dig i hela Europa så kommer de att hitta dig, alltså leta efter dig, eller du kommer att bli efterlyst i hela Europa. صرت استشير قرايبين يعني قلت لهم انا ماني عارفان شو بدي اعمل انا خايف انه يمسكوني باي لحظه. Jag började fråga och bad om råd från mina släktingar. يعني قلت لهم ما عم بعرف انا وين ما عم بروح عم لاقي كنترولات ما بعرف. قلت لهم انا خايف انه يمسكوني. معقول يعني يتعمم اسمي بهالسرعه هذا يتعمموا على الاولاد هيك يضلوا يلحقوني انا ماني عامل شيء يعني. Så jag bestämde mig att åka till Serbien och det finns meddelande eller konversationer mellan mig och dem där jag skriver vart ska jag ta vägen. Kan det verkligen bli att det händer så snabbt att jag blir efterlyst i alla länder, att de kommer att följa efter mig och efter barnen och jag har inte gjort någonting.
فقررت انه اركب سيارتي واروح ادخل على صربيا. قلت راح اطلع من الاتحاد. Då bestämde jag mig för att lämna unionen och jag tog min bil och åkte till Serbien. وصلت على حدود صربيا وهنغاريا. بتبعد صربيا عن المنطقة اللي كنت فيها في فيينا بتبعد 3 ساعات بس، مو أكتر. Så jag kom fram till gränsen där mellan Serbien och Ungern. Alltså området som jag åkte till i Serbien ligger 3 timmar ifrån Österrike eller Wien där jag var. اتصلوا علي أهلي وقالوا لي إنه شو القصة، كانوا عم بيتواصلوا معي. Sen fick jag ett samtal från min familj. De undrade vad det hela handlade om. حكيت لهم إنه أنا ما بعرف شو اللي عم بيصير، بس أنا محاول إني ما بعرف أحمي حالي اليومين 3 بس ليتم الرد علي لأشوف أعرف أوصل لحل معه. Jag sa att jag inte riktigt vet, men att jag ska försöka skydda mig själv ett par dagar, 3 dagar, tills jag har förstått hur det kommer att bli och hur ska jag göra. وصلت على حدود هنغاريا، اعتقلوني الشرطة الهنغارية. När jag kom fram till gränsen mot Ungern så blev jag gripen av polisen där. خلوني 8 ساعات بالمعتقل وأولادي خلوهم بالشارع. Mina barn fick stanna ute på gatan och jag var inne hos dem anhållen i 8 timmar. قلت لهم شو المشكلة، شو صاير، أنا ما بعرف شو اللي عامله، يعني ما بعرف. Jag frågade vad är problemet, vad har jag gjort? Jag visste inte vad jag hade gjort för fel. قالوا لي أنت سارق سيارة، عليك بلاغ من الشرطة السويدية، أنت سارق سيارة. De sa till mig att det finns en anmälan mot dig från svensk polis att du har stulit en bil. قلت لهم أنا مالي سارق سيارة، أي سيارة أنا سارق؟ قالوا لي هذا السيارة اللي معك. Jag sa att jag har inte stulit någon bil. Vilken bil menar ni? Så sa de att det är den bilen som du har. قعد تقريبا 6-7 ساعات لجابوا لي المترجم، عرفت شو اللي صار. Efter 6 eller 7 timmar fick jag tolk. Då förstod jag vad problemet var. وكنت عم ببكي عم بقول لهم أولادي بالسيارة لا تتركوهم لها. Under den tiden grät jag och jag sa till dem, mina barn är i bilen, lämna inte dem ensamma. قالوا لي بالأخير إنه أعطينا أوراق السيارة، أعطيتهم شافوا أوراق السيارة إنه شافوها نظامية سيارتي. Till sist bad de om att titta på papper till bilen och de såg papperna. De såg att det var inget fel med dem och att bilen var min. فقرروا بالأخير إنه يحجزوا السيارة. Till sist bestämde de sig att de skulle behålla bilen. بعد ما حجزوا السيارة قالوا لي راح نحجز السيارة، عندك حدا يجي ياخدك، حابب تطلع أنت حر. De sa att de skulle behålla bilen och de frågade mig om det fanns någon som kunde hämta mig eller om jag skulle åka själv. De sa du är fri att göra som du vill. بس خلص إنه حبيت بس أخلص منهم أهرب من عندهم يعني. Och jag ville bara ha det överstökat. Jag ville bara lämna dem och gå därifrån. صاروا يحققوا معي شو القصة، إنه كيف بيتهموك إنك أنت سارق سيارتك. فما عرفت أكذبهم. قلت لهم أنا مرة ما بعرف، قلت لهم يمكن أنا بلغت عن سيارتي كانت مسروقة ولغيتها وضل التعميم ما بعرف. Alltså de hade ett förhör med mig. De undrade hur kommer det sig att det finns en anmälan på att bilen är stulen. Jag sa till dem att jag vet inte. Min bil kanske har blivit stulen någon gång och jag har gjort någon anmälan tidigare. Försäkringsbedrägeri. Han hade anmält sin bil att ha blivit stulen. När detta hände och han var tvungen att ta en bil för att åka från Sverige så tog han den stulna bilen. Förstår ni? هو كان مبلغ على سيارته انه مسروقة، فهو لما صارت هذا الشيء معه كان مضطر انه يجيب سيارة، اخذ السيارة المسروقة وراح كشفوه. اتصلت على صديق في ذاك اليوم اجى من صربيا، دخلني وصلنا، رحت على مدينة، أول مدينة وقعدت فيها وحجزت فندق. I alla fall så ringde jag en vän som kom från Serbien och körde oss dit och jag bokade ett hotell där. نمنا بهذاك اليوم. في نفس اليوم أمي أثرت علينا كثير، صارت تبكي كثير هالبلد. Min mamma var mycket ledsen den dagen. Hon grät mycket på grund av det som hände barnen och det påverkade oss väldigt mycket.
صارت تبكي وتقول انت كنت عم توعدني انك تجينا بزياره وتجي تخليني اشوفهم، صار لي 11 سنه لا شفت الاولاد ولا شفت عيلتك. Hon sa till, hon grät, hon sa att du hade lovat oss att du skulle komma på besök för att jag ska få träffa barnen. Jag har inte träffat dem på 11 år och jag har inte sett dig eller din familj. انت مريض يعني طالما معك مجال تقدر تضل اسبوع اسبوعين، تعال جيب الاولاد خليني اشوفك واشوفهم وارجع، خلي كمل قصتك وارجع بعدين. Och du är sjuk. Kan du inte komma i 1 eller 2 veckor så att jag kan få träffa dig och träffa barnen, sen får du åka tillbaka igen. فقررت ذاك اليوم اني احجز واروح على تركيا لاني ما كان في حجز مباشر على العراق. Den dagen bestämde jag mig att boka biljetter för att åka till Turkiet. För man kunde inte, det fanns ingen direkt flyg till Irak. رحت وصلنا على المطار، دخلنا على المطار، كانت رحلتنا تقريبا بالساعة 4. Vi kom till flygplatsen, vi skulle resa klockan 4. أنا كنت عم بحكي لأمي يعني إنه لا تجبرني أجي، أنا بدي أرجع ما بدي أتأخر، وأنا عم بتواصل مع محامي وأنا ماني عارفان شو القصة شو اللي عم بيصير. عفوا قلت لها ما تجبريني شو؟ يعني لا تجبريني بهالوقت، أنا ما كنت بدي أجي وماني حابب Jag أجي بهالوقت. pratade med min mamma under den tiden och jag sa till henne, tvinga inte mig, jag ville inte åka då. Och jag hade kontakt med en advokat. المهم بالاخير اصرت وقالت لي جيب الاولاد بدي اشوفهم وارجع كمل خلص، اذا مشان انه ما معك مصاري نحن بنساعدك. Men hon insisterade, hon sa kom med barnen, jag vill träffa dem. Och sedan om du inte har pengar så kan vi hjälpa dig, sa hon. المهم بالمطار وقفونا وصار اجراءات طويله يعني تاخروا. I flygplatsen blev vi stoppade. Och processen tog lång tid. صرنا نسألهم يعني إنه موعد الطيارة ما ضل شيء أقلع، ليش تأخروا شو في؟ Så vi började fråga och undra, snart ska flyget åka iväg. Vad är det som händer, frågade vi. وما لاحظت إلا إن أجوا بوليس صربي. Och så plötsligt kom serbisk polis. واخذوا الباسبورات واخذونا على طرف وصاروا يحكوا معنا. De tog våran pass och tog oss vid sidan om för att prata med oss. عم بيحكوا معنا بالصربي ما عم نعرف نحكي معهم. Vi kunde inte prata med dem, de pratade serbiska. حاولنا نتفاهم معهم، ما بعرف أنا كيف الطريقة تبعهم التعامل تبعهم، صاروا يصرخوا علينا ويعيطوا واخذونا بده يحطونا بغرفة مثل نظارة. Det här, pappan berättar om resan. Alltså i nästan 2 timmar fick han berätta fritt utan att åklagare eller någon advokat eller någon som ställer frågan. Han bara babblade på i nästan 2 timmar. Så han bara pratar om hur de hade i Serbien. Det som han pratar om sin mamma, och hans mamma också var med på George Thomas live och har pratat och du vet George Thomas och Emmy, ni vet det här. Det värsta är han fick ta reda på i rättegången, han fick ta reda på veta att mamman hon gick bort. Mamman dog. I rättegångssalen, eftersom han sitter inne så ingen får ha kontakt med honom. Så hans dotter råkade säga att vi skulle träffa farmor och nu hon gick bort. Och då pappan blev jättesam. Vadå, min mamma har gått bort. Tänk att hur mycket av George Thomas förstör för den här familjen. Och hur mycket han har med sin egoistiska, narcissistiska agenda då han bara ville tjäna pengar, så den här familjen har blivit helt förstörd. Om ni tycker det här är tråkigt så nu kommer åklagaren ställa frågor för att hon också tröttnade på honom. Han bara pratar om Serbien och hur det var. Jag ska gå lite köra fram den så att vi kommer till åklagaren. Vänta, är ni med? مبرر. För att vanligtvis... Jag och mina barn fick vara där. الساعة 3 الفجر تقريبا كسروا علي الباب تبع الغرفة، كنا نايمين ولادي كانوا نايمين. Klockan... Allt pappan fokuserar på att hur mycket han blev orättvist behandlad
blev orättvist behandlad i Serbien. Förstår ni? Han tror att han är duktig och han kan göra det här. Så pappan bara fokuserar att de fick inte mat, de blev slagna, barnen fick bo på barnhem medan pappan satt inne i fängelse. Men nu kommer jätteduktig åklagare faktiskt. Tidigt på morgonen bröt de in sig i rummet där jag och barnen sov. شحطونا شحط بالأراضي حطونا بسيارة مغلقة مثل سيارة بوليس. Alltså de släpade och de drog i oss och stoppade oss i en bil som en polisbil. مثل فيها مثل نظارة. صار أولادي يبكوا ويصرخوا ويبكوا ويقولوا ليش تسجنونا ليش عم تعملونا هيك. Det såg ut som en arrest där. Och barnen började skrika och gråta och undrade varför vi blev behandlade på det sättet. ما بعرف طريقتهم كانت غريبة بالتعامل. بعمر حياتي ما شفت هيك. Jag vet inte, deras sätt var väldigt konstigt hur de behandlade oss. Jag har aldrig i mitt liv varit med om något sånt. رجعونا على العاصمة بلغراد. وصلنا الساعة 5 الصبح Vi fick åka tillbaka till huvudstaden Belgrad. Vi var där klockan 5 på morgonen. وصلت لهونيك أجوا السوسيال بدهم يحطونا بمبنى كمان مثل سجن. Där kom vi och det var socialtjänsten som ville placera barn i ett hus, eller det såg ut som ett fängelse. فرفضوا أولادي صاروا يبكوا وقالوا لنا نحن ما بنضل هون. Barnen vägrade, de började gråta och de sa vi vill inte vara här. يحكوا لي أنت بإمكانك تمشي تروح وتخلي الأولاد هون. De sa till mig du kan lämna, du kan gå och du får lämna barnen här. رفضوا الأولاد. Men barnen vägrade. De ville inte vara kvar där. قلت لهم يعني ما بيصير انا اخليهم عندي على مسؤوليتي ما في اي شيء انا بدي ارجع للسويد يعني بس بدي قالوا لي ما فيك ترجع الا عن طريق القانون والسلطات. Jag sa till dem att kan de inte stanna hos mig, jag vill ändå åka tillbaka till Sverige. De sa till mig du kan inte göra det, det ska gå via myndigheter. قلت لهم انا عن طريق سلطات ولا عن طريق دولي انا خلص قررت اني ارجع ما راح ابقى عنكم. Jag sa till dem om det ska gå via myndigheter eller vilken staten hur som helst. Jag ska åka tillbaka, jag vill inte stanna kvar här. فصاروا يناقشوا بعض يحكوا مع بعض والاخير قالوا لي خلص بامكانك تاخذ اولادك اذا انت مقرر للرجعه. De diskuterade saken tillsammans och sen sa de till mig okej, om du har bestämt dig att du ska återvända eller åka tillbaka, du får ta barnen. تركونا ورحت حجزت فندق وقعدت ببلغراد. Så de lämnade oss och så åkade jag. Om ni hör, de har 2 jätteduktiga tolkar kan jag erkänna. Jätteduktiga, proffsiga. De byter av varandra för att de ska kunna dels hjälpa varandra om de missar något och dels att de ska inte tröttna för att pappan har jättemycket berätt om Serbien. Nej, jag ska. Så. Hotellrum i Belgrad. Hade han mig att jag ska på hur de kan ما في شيء ان شاء الله راح أأمن طريقي انا ما قلت له انه انا في انتربول على الاولاد كيف فيني انه احاول الاقي طريقه انه بدي ارجع اطلع. Jag sa till dem om att barnen är efterlysta via Interpol. Jag vill liksom veta liksom hur jag kan hitta ett sätt för att återvända med barnen. ما وصلت معهم للنتيجه. Men det var utan något resultat. صاحب الفندق قال لي انه الفندق محجوز اطلع على فندق ثاني. Hotellägaren sa till mig att nu är det fullbokat, du får hitta ett annat hotell. Nej. بس انا نسيت شغله هون ابني عبد الله حكيت معاه كان يوم الاثنين قال لي انا راح اقابل السوسيال. Här glömde jag nämna en grej, att när jag pratade med Abdullah, han sa det var en måndag att han skulle träffa socialen. ما بعرف وقتها قال لي بابا انا حاولت اتواصل مع امي وحكيت معها تليفون. Och där och då sa han till mig att jag har försökt att komma i kontakt med min mamma och jag lyckades prata med henne telefonsamtal. قلت له بابا شو اللي صاير مع امك؟ حكيت حاولت تحكي لها انه ماما انا بدي اجي لعندك ماما انه انا بدي اضل عندك. Och då frågade jag honom, men har du frågat din mamma hur det ligger till med henne? Och då sa han att han hade sagt till henne att han ville komma till henne. قلت له احكي لامك انه ابوي خاف ما بعرف شو اللي صار عند المستشفى وخوف ابوي وحاول انه يحمي اولاده واولادك يا سندس. Och då sa jag till honom att säga till henne om att pappa blev rädd. Han visste inte vad som pågick där utanför sjukhuset. Och då agerade han för att skydda dina och mina barn.
حتى حكيت له انه احكي له لامك انه ابوي حاول ياخذ الاولاد كمان كان بده يطلع فيهم على تركيا. Och jag sa till honom också, säg till din mamma att pappa försökte ta barnen över till Turkiet. فبكى عبد الله قال بابا انا اللي فهمته عند السوسيال انه امي متهمتني انه انا بدي اقتلها. اتهمتك لك؟ ابني عبد الله. Muttem Abdullah. Och då började Abdullah gråta och då sa han att hos socialen har han fått reda på att hon hade anklagat Abdullah på att han skulle ha hotat döda henne. قال لي بابا انا فهمت انه امي هي المشتكي. هي المشكلة. هي المشكلة. Och då sa han till mig, pappa, nu har jag förstått på att det är mamma som är orsaken till problemet. قلت له كيف يعني ما بعرف. قال لي امي هي اللي يمكن طالبه انه السوسيال يعطيها حمايه ما بعرف تهمتنا انه انت بدك تقتلها انا بدي اقتلها كلياتنا بدنا نقتلها صرنا قاتلين. Och då sa jag till honom, men hur kommer det sig att det är så? Då sa han att det är mamma som har tydligen bett socialen om ett skyddat boende, att hon behövde skydd ifrån oss alla. Hon anklagar både mig och dig och vi allihop och att vi plötsligt vill henne illa och döda henne. قلت له بابا انا راح ارجع راح اشوف ما بعرف راح اشوف بس انت حكيت مع المدرسه. قال لي ايه بابا حكيت. Jag sa till honom, men du kan lugna ner dig för att nu arbetar jag på att återvända. Har du pratat med skolan? Sa jag till honom. Ja, det har jag gjort, sa han. قال لي 5 دقائق وراح احكي معاهم خليك معي انا داخل لعند الاستاذ اسمه مهدي. Och han sa att jag är framme snart om 5 minuter i skolan. Jag kommer att träffa en lärare som heter Mehdi. وانا كنت داير معهم اتفاق دائما كان في عندي البرنامج تبع السكول شوف تبع المدرسه ما كان يشتغل تبع تسجيل غياب الاطفال. Och jag hade ständig kontakt med skolan via deras app där man anmälde frånvaro. Men just den gången lyckades jag inte komma fram. حكيت معه عن طريق تليفون ابني مع الاستاذ نفسه. قلت له انا اسبوع او الاسبوع الجاي هذول كلهم بدي اجازات لحتى الاقي طريق وبدي ارجع. وشرحت له الوضع قلت له انا طلعت وكان في عندي مشكله وكنت متخوف وانا بدي ارجع. قال لي انا راح اسجل لك اياهم. Då lyckades jag över telefonen prata med läraren, alltså Mehdi, och jag sa till honom att inom den närmaste veckan eller veckorna så kommer jag att komma tillbaka. Jag försöker ordna frånvaro över liksom gjorde en anteckning på frånvaro. شيء وقع وصراخ سندس. Alltså jag hörde att det var någonting som föll och hade den. كانت واحد. Så var det ni, du och Sundus och Nour och kanske Lamia som var där när Sundus skadade sig? إذن يعني وقت اللي سندس أزت حالة كنت هونيك أنت وسندس ونور ولميا. Ja. Okej. Var hon ensam i rummet eller var det någon som var med henne inne i rummet? Joel. Som ni hörde mamman, så han alltså förnekar allt. Och han säger att han var inte där. Lyssna, det är jätteviktigt, lyssna. داخل الغرفة كانت هي واحدة ولا كان في معها حدا تاني؟ كانت واحدة. ensam. Och vad var det? Du beskrev att du hörde någon smäll eller liknande. Kan du berätta mer om det? أنت وصفت على أنه سمعت مثل هيك خبطة أو ما شابه. فيك ترجع توصف تشرح لي؟ سمعت إنه شيء وقع وصراخ سندس. Alltså, jag hörde att det var någonting som föll och Sundus skrek. Mm. Och så beskrev du det att då halvlåg hon på golvet och hade fått saker på sig. Stämmer det? وانت وصفت على انه سندس هي كانت kanske inte ska gå in hände. Ska vi se vad hände. بس خلينا نشوف شو اللي صار. وانت وصفت förlåt vad sa du efter halvsittande? Att hon var halvsittande på golvet och hade fått saker på sig, så har jag antecknat. وانت وصفت على انه سندس هي كانت مثل نص قاعده على الارض وفي اشياء اجت عليها. Okay.
det är så du menar att hon har fått de här skadorna, är det riktigt? يعني انت اذا هيك بتعني بانه صارت معها هالاصابات مزبوط؟ نعم. Ja, Då förstår jag. فهمت عليك. Vad hände då? شو صار وقتها؟ انتقلت على بيت بأول يوم 2022 في أي وقت؟ وقت الزواج eller på 2022? När menar du alltså under vårt äktenskap eller 2022? För det var nämligen så att jag flyttade till ett boende. Ja, det var du som sa att äktenskapet var bra till 2022, så då undrar jag vad det var som förändrades. يعني انت اللي قلت لي على انه زواجكم كان منيح لحد تاريخ سنه 2022. نعم. فعلشان هيك يعني شو اللي تغير؟ شو اللي صار ب 22؟ 22 انتقلت ب1/5 على بيت جديد. Alltså 1 maj 2022 flyttade jag till en ny bostad. سكنت في أول يوم. اليوم الثاني كان عندي موعد مدرسي الساعة 8 الصبح. Jag började alltså mitt boende där. Dagen efter på morgonen så hade jag en tid på skolan. الساعة 7:30 جهزت أولادي لبستهم الساعة 8 كان الموعد بالمدرسة ورحت. موعد الأولاد يعني. نعم كنت مسجلهم مسبقا لما كتبت Lyssnar ni på klargörare? 4 قلت لها لسندس، كانت سندس رايحة زيارة إلى باريس مع بنت عمتها. Alltså redan 25 april, eftersom vi visste på att vi skulle flytta, hade jag bokat en tid på skolan, barnens skola. Där och då Sundus var på resa till Paris med sin kusin. Men hur som helst, alltså dagen efter vår flytt så hade vi en tid på barnens skola 7:30, 8 på morgonen. ظلت أسبوع في باريس، قالت إنه بدي أغير جو، هي رايحة أنا حابة أروح معها. راحت. Det var en fråga till honom, varför din äktenskap blev dåligt efter 2022. Ni hörde nu en halvtimme, han babblar på och han svarar inte på frågan. Lyssna. Då var hon en hel vecka alltså i Paris. Hon menade på att kusinen skulle stanna där en vecka och att hon ville byta miljö och följde med. ورجعت من باريس وانتقلنا على البيت. ما كانت شايفة البيت لما حجزت، أنا لقيت البيت لأني ما كان في معي وقت 3 شهور كنت عم دور على بيت، وعقد البيت الثاني كان بس سنة واحدة كان منتهي. Vårt tidigare boende hade vi kontrakt på det bara ett helt år och det var ju nära in på att det skulle upphöra. Så därför när jag tog över, eller vi tog över det nya boendet, var hon inte med. Vi hade inte tid att resonera om det och det var ju på kort varsel. Så därför när hon kom tillbaka ifrån Paris, då flyttade vi dit och det var ett nytt boende för henne. فحزت سندس ورجعت من باريس. وفي 25/4 رجعت، قلت لها تعالي مشان نضب البيت وننتقل على البيت الجديد ب1/5. Resa från Paris hit för att jag sa till henne att vi har ju boendet från och med början på månaden, så kom tillbaka så att vi kan göra i ordning, packa och التحقت قبل النقل ب5 أيام. ظلت أسبوع قبل النقل ب5 أيام اجت على البيت. Alltså 5 dagar innan flytten till nya boendet kom hon tillbaka. Ja, vänta lite Mahmoud, nu, jag vet inte vad du vill komma här. På vilket sätt blev äktenskapet sämre under 2022? يعني ما بعرف محمود انت لو ما بدك توصل بهالخبريه اللي عم تحكي لي اياها، باي طريقه صار زواجكم اسوء بالشيء اللي هلا انت عم في تحكي؟ 2022 انتقلنا للبيت ب1/5. 2022 1 maj flyttade vi till nya boendet. ثاني يوم كان في عندي مواعيد مدرسة. سندس لما انتقلنا للبيت ب1/5 شافت البيت، قالت لي انه البيت بغابة، انت ما بتسكننا غير بمناطق معزولة، ليش ما عم تلاقي بيوت بمناطق بمدينة؟ قلت لها بيوت. Alltså första i 5 när vi flyttade dit och vi kom dit så Sondus var missnöjd med boendet och hon sa till mig att bostaden ligger mitt i skogen. Varför vill du att vi ska bo här? Varför hittar du inte bättre boenden än att vara i skogen? قلت لها انت عم تشوفي انا عم دور ما عم لاقي، وانا واغلب الاحيان البيوت اللي كنت اسكن فيها كنت ادفع مصاري من جيبي للسمسرة 15 و20 ألف دائما بكل بيت اسكن فيه.
ما كنت عم لاقي بيوت بسهولة. Alltså jag sa till henne, men du vet mycket väl om att jag letade febrilt efter ett boende och det har inte alltid varit lätt att hitta boende. Jag behövde betala till olika mäklare typ 15-20 000 för att hitta ett boende och bo i den tillfället. وأغلب معاناتنا كانت هي المنازل. Det mesta utav lidandet vi hade i familjen, det berodde på just det här med att hitta ett lämpligt boende. ما كان في عنا أي مشاكل. Vi hade inga andra problem. Okej, så det var det som var problemet du menar i äktenskapet, att ni hade svårt att hitta någonstans att bo? يعني إذا هيدي هي المشكلة كانت عندكم إياها بزواجكم، إنه ما كنتوا عم تلاقوا مكان سكن ملائم تسكنوا فيه. فقط مسؤولية تقول لي إنه أنت ما عم تلاقي سكن منيح ولازم تلاقي لنا بمدينة. وحتى كنت لاقي بيوت الاقي 7 غرف يقولوا لي انت تسعى على الشطاس ما يعطوني، كله بريفات. يعني انا كنت مسجل بشركات كثيره وما كان يطلع لي، مسجل بأوبسالا ومسجل بهالمستاد ومسجل بهلسنبوري. أبو رائد För hon la hela ansvaret på mig och menade på att det är du som inte hittar ett lämpligt boende för oss. Varför kan vi inte hitta en bostad eller lägenhet i en stad? Och när jag hittade äntligen någon lägenhet så säger de, nej men ni är 7 och det här är för stort. Eller att de inte godkände boenden som jag hittade. Trots att jag letade även privata lägenheter i andra städer, Uppsala, Halmstad, Helsingborg. Det har inte varit lätt. Ja, vi kan lämna det. Bråkade du och Sundus? فينا نترك هيدي النقطة. هل أنت وسندس كنتوا تخانقتوا؟ لا لا لا. Nej, nej, nej. Aldrig? أبدا. أبدا. Aldrig. Varför tror du att hon berättar här nu att det är du som har slagit henne den 4 maj? ليش بتعتقد انت انه هي عم تقول انك انت اللي ضربتها ب4/5؟ بس خليني نحكي بهذا الموضوع تبع 2022 كمان تهمتني نفس التهمة. Det var likadant 2022. Alltså hon anklagade mig för samma saker. Varför? ليش؟ ما كنت بعرف أنا شو الشكوى اللي كانت مقدمته. في 2/5 طلعنا كنت عم سجل أولاد بالمدارس وكان في عندي موعد بالمدرسة الثانية بعد الساعة، بعد يعني بساعة. يعني كان تقريبا الموعد الأول من 8 كان تقريبا للساعة 12 ضلين. لا Så لا jag 10. vet inte vad är det för anmälan hon hade gjort. Alltså det var den dagen, den 2 maj, när jag hade tid först till skolan. Jag hade 2 tider. Det var någon timme mellan de 2 tiderna. Den första tiden var mellan 8 och 10 ungefär. أول مدرسة كانت موعد بالمدرسة اللي خلف المنزل. I den första skolan, alltså som ligger bakom bostaden. خلصت منه وجيت قلت لها جهزي حالك بدنا نروح على Jag hörde att åklagaren har tappat håret eftersom hon har dragit håret. Han svarar inte. Har ni märkt det? Han svarar inte. Han bara går runt frågan. Efter den tiden så kom jag till henne och bad henne att förbereda sig. Jag sa att vi ska till den andra skolan. ورحت أخذتها من البيت وطلعنا رحنا على المدرسة الثانية. Och så vi gick eller åkte tillsammans till den andra skolan. ودخلت على المدرسة أنا قلت لها هاي المدينة. شوفت أول شيء قلت لها هاي الفيستا هون الويلس هون الكوب منطقة. Så jag var tillsammans med henne där och visade runt Alvesta. Jag sa att det här är Alvesta, här ligger skolan, här ligger matbutiker, Willys och sådär. Vänta, Mahmoud, kan du bara svara på min fråga? Varför anklagar hon dig för att slå henne om du säger att ni inte ens bråkar med varandra? محمود جاوبني على سؤالي. هي ليه بدها تتهمك انك انت عم تضربها اذا انت عم تقول انه حتى ما كنتوا تتخانقوا مع بعض؟ وليه حتى توجه لك هيك اتهام؟ ما بعرف أنا ما كنت بعرف. Jag vet inte, jag visste inte, jag vet ingenting. Nej, då går vi vidare. Men كمل. På sjukhuset när du besökte henne och läkarna sa att du inte fick komma in först. بالمستشفى لما انت رحت تزورها وبالاول قالوا لك الاطباء ممنوع انك تفوت. Så sa du att du stod i dörröppningen och såg att det var 2 personer från socialtjänsten inne hos henne. قلت انك انت وقفت مع الباب عند الباب وشفت انه في 2 موظفين من السوسيال عندها هي. Hur visste du att de kom från socialen? كيف عرفت انت انه هودي من السوسيال؟ واحدة منهم بعرفها بالتحقيق. En av dem känner jag igen sedan utredningen. Okej. Och vad var det du tänkte då när du såg dem där inne? لما شفتهم هوديك جوا شو فكرت انت؟ ما فكرت. عم بحكي لكم بالعربي. في كتير بيقولوا عم دخنا وما بعرف شو. هذا جورج توما طلع الشهر الخامس حدا
عنده باللايف قال انه السوسيال بده ياخذ اولادي 6 اطفال، حطاهم بالسياره واخذهم وين؟ على صربيا وانكمش. هذا الفيديو تذكروها؟ هذا طلعنا المحكمه تبع هذا الزلمه كيف كان معنف زوجته وكيف كان يضربها وكيف كان مدميها، واخذوها على المشفى. هو كان مكسر المهبل تبعها بالضرب. وهلا المحكمه اللي عم نسمعه الرجال عم بيحكي وعم بينكر كل شيء اللي هو عمله، كل شيء بيقول هي اللي ضاربه حالها وهي راحت تشتكي عليه. هذا اللي عم نسمعه الناس اللي هلا اجوا معنا. شيء قلت يمكن تحقيق عادي جايين يتاكدوا لاني ممكن يكون في اجراء بده يتخذوه ولا في شيء. Inget särskilt. Jag tänkte att det kan vara en vanlig utredning eller någon åtgärd som de vill ta. Du sa någonting om att du har lidit tidigare på grund av socialtjänsten. Vad menar du med det? قلت انت انك انت عانيت من قبل بسبب السوسيال. شو واذا انا فهمت مزبوط على انه وقت اللي انت طلعت من المستشفى سكنت ببيت زوجتك الثاني نور. نعم. يا Bryggen. بعدين احنا شفنا ملفات انه خلال Advokat Aronsson. Nej tack. Dorotea Almström. Nej tack. Advokat Bäckström. Ja, tack. اسمع. Mahmoud, محمود förstår jag det rätt att under tiden som Sundus var på skyddat boende under 2022, då bodde barnen hos dig, eller? إذا أنا فهمتك مزبوط يا محمود إنه خلال سنة 2022 وقت اللي سندس كانت على سكن محمي كانوا الأولاد ساكنين عندك؟ Ja. Okej. محمود Och under den tiden så, som jag förstod det, så var ni på besök hos socialtjänsten hela tiden. وخلال هذا الوقت كنتوا دايما بمواعيد وزيارات عند السوسيال. Ja. Okej. Och sen så har vi ju sett journaler som visar att du var på sjukhuset i april ju, på grund av Bryggen. بعدين احنا شفنا ملفات الطبية من المستشفى بأنه خلال شهر 4 أنت كنت يعني بالمستشفى بسبب أوجاع ظهرك. Det är riktigt, va? مزبوط ما هيك؟ Och förstår jag det rätt att när du skrevs ut från sjukhuset så fick du bo hos din andra fru som du beskrev det, Nour? وإذا أنا فهمت مزبوط على أنه وقت اللي أنت طلعت من المستشفى سكنت ببيت زوجتك الثاني نور. نعم. Ja. Och är det riktigt uppfattat att det var på grund av att hon bor på första våningen? وهل نحن فهمنا صح أنه هذا الشيء كان سببه لأنه هي ساكنة بالطابق الأول؟ نعم. Ja. Och när var det då som du kunde så att säga flytta tillbaka till Sundus? وإمتى أنت صار بإمكانك إنك ترجع تنتقل لعند سندس؟ زرتها بأول يوم لما تعرضت بنتي رانيا 2/5. Jag besökte henne alltså första dagen när min dotter Rania utsattes för någonting. اللي هو عم بيحكي. طبعا أنا ما سمعتكم أول مقطع، أول تسجيل له كيف هو مريض. هو بيحكي كيف هو ما بيقدر يمشي وهي. هو عنده بيتين، عنده سندس وعنده الثانية اسمها نور. طبعا هو لما طلع من المشفى بما انه ما بيقدر يمشي وكله بالكريكور وما كريكور، فهو راح عند نور لانه عايشه بالطابق الاولى لانه ما بيقدر يطلع بالسلم. فهو اختار يروح لعندها. بس بعدين اندرا ماي اجى لان بنته صارت معه شيء، هو رجع لعند الثانيه مدام سندس. Det är någonting andra maj. 2 maj. Okej. ورجعت ضليت ل4 شهر يوم الحادثة. ورجعت على البيت الثاني يعني. عجيب غريب. انت موجود؟ شوف مهرة شو بدها. Sen återvände jag till den andra lägenheten fram till 4 maj när händelsen inträffade. لأني أدويتي Så, Eftersom mina mediciner var där. okej, så då hade du inte övernattat i den lägenheten som Sundus och du bodde i förrän, alltså någon gång innan den 4 maj egentligen då? يعني بكلمة تانية إنه قبل 4/5 أنت ما نمت بالشقة يلي ساكنة فيها سندس. لا. Nej. Okej. Och på vilket sätt alltså hade du några hjälpmedel när du rörde dig där när du gick exempelvis i början på maj?
طيب ببداية شهر 5 وقت اللي أنت كنت تمشي وتتحرك كنت تستخدم وسائل مساعدة للتنقل وللتحرك؟ أول مرة وقفت على رجلي كانت 2/5. Första gången jag stod på mitt ben, det var 2 maj. Okej. Och vad menar du när du stod på ditt ben? Alltså när du reste dig upp eller när du stod på ett ben eller vad menar du? شو بتقصد أول مرة وقفت على رجلي؟ يعني أول مرة وقفت على رجل وحدي ولا بس أول مرة وقفت عادي ولا شو؟ أنا ما كنت أقدر أوقف، كانوا يعطوني جهاز السند علي على الريموت كنترول كان يرفعني لأني ظهري كان في شلل، مثل كان بيجيني مثل شو بدي لك نغزات قوية كانت تشل أعضاء جسمي. Alltså jag kunde dessförinnan inte resa mig på egen hand utan att använda någon apparat. Så därför hade jag någon ståbord eller något som jag kunde bara trycka med hjälp av en fjärrkontroll som lyftes upp och jag kunde använda den för att resa mig upp. Och det var på grund av smärtan jag hade i ryggen som jag fick liksom sådana stickningar i ryggen som jag inte ens kunde stå på egen hand. Så den 2, 3, 4 maj gick du med kryckor då? يعني ب2 3 4 5 انت كنت تمشي بالعكازات؟ ja. Kunde du gå utan kryckor? كان فيك تمشي من دون عكازات؟ مسافة قصيرة مو كتير يعني. Korta avstånd. Okej. Kunde du stå på ett ben utan kryckor? كان فيك توقف على رجل واحدة دون عكازات؟ لا. Nej. Okay. Jag förstår. Och sen så berättar du ju att när det gäller den 4 maj så hade du precis kommit till lägenheten som jag förstod dig. إذا أنا فهمتك مزبوط على إنه ب4 5 أنت جيت إلى الشقة. Ja. Och sen fick du ett FaceTime-samtal där din andra fru Nour ringde din dotter Nour. وفهمت أنا على إنه إجاك مكالمة عبر الفيس تايم كانت نور يعني زوجتك عم تحكي مع بنتك نور. Ja. Och detta märkte Sundus som jag förstod det. ومثل ما أنا فهمت على إنه هذا الشيء انتبهت له سندس. Ja. Och vad tyckte hon om det? وهي شو كان رأيها بهالشيء؟ Sundus alltså. سندس يعني. هي سندس كانت تتضايق منها. Alltså Sundus besvärades av henne. لسبب كانت تتضايق منها لما رجعت مع أولادها قبل لا ترجع كانت عم تقول إنه ليش نور حاكي علي بإني أنا طالعة من البيت لقداد برشون بسبب شخص، إنه أنا تارك، إنه على أساس إنه نور حاكي عليها. سندس كانت تحكي إنه على أساس إنه نور. Orsaken till det är att Sundus tror att Nour hade pratat illa om henne. Okej, då förstår jag. Och sen så du var hemma i lägenheten och Nour, din dotter och även du tror också din andra dotter Lamia va? وانت بتعتقد على انه جوا داخل الشقه كانت يعني نور وبنتك الثاني لميا. ايه اعتقد لميا ما. Det var jag tror. Ja, och förstår jag riktigt att ungefär direkt efter att Sundus hade upptäckt att du pratade med din andra fru så gick hon in i barnrummet och började städa eller? هل انا فهمتك مزبوط على انه وقت اللي سندس بتكتشف على انك انت عم تحكي مع مرتك الثاني فهي دخلت الى غرفه الاطفال وبلشت تعزل هيك صار؟ لما كنت عم بحكي انا ما حكيت المكالمه بيني وبينها ما طول اكثر من 30 ثانيه. Alltså samtalet mellan mig och henne tog inte mer än 30 sekunder. Okej. سندس ضايقت من المكالمه. Sundus besvärades över det här samtalet. Men hon städade i barnrummet. بس هي عم تنظف تعزل بغرفتها. كانت عم تعزل. det gjorde hon. Och du var inte inne i barnrummet under den tiden? وخلال هذا الوقت انت ما كنت بغرفه الاطفال. لا ما كنت. Nej. Och sen så hörde du att någonting föll och att Sundus skrek till, var det riktigt? وانت سمعت على انه في شيء وقع وسندس صرخت مزبوط؟ نعم. Ja. Tittade du in i barnrummet då? هل انت وقتها طلعت شو صار بغرفه الاطفال؟ ركضت بالبدايه دخلت بنتي نور. Till att börja med så var det min dotter Nour som sprang dit. Okej, så din dotter Nour var först in i rummet? Okej, يعني بنتك نور هي كان أول شخص دخل للغرفة. نعم. Ja. Gick du också in i rummet? أنت كمان دخلت إلى الغرفة؟ حملت العكازات ورحت دخلت وصلت عند الباب. Jag tog tag i mina kryckor och så tog jag mig och jag kom fram till dörröppningen. Och vad såg du då? Och så شفت وقتها. شفت السرير كان مايل هيك سندس واقفه وفي شغلات وقع على الارض كانت. Jag såg det då att sängen liksom lutade så mot henne och att det var saker som hade fallit på golvet bredvid Sundus. Okej. Och när du säger att sängen lutade,
Menar du att den stod upp men var sned? انت لما عم تقول على انه السرير كان مايل قصدك هو كان يعني بس مش محطوط جالس ولا شو قصدك مايل؟ السرير كان واقع طاولة كمبيوتر، ما بعرف، كان في شغلات كثير هي كل أغراض البيت كانت تحط عليها. السرير كان واقع على طاولة كمبيوتر هيك قصدك؟ السرير كان في عليه الأغراض، لما وقعوا كان مايل السرير على سندس وعلى الأغراض. كان mejl mejlen. Nej, alltså det fanns ju grejer, det fanns saker på själva sängen. Och när jag kom in då såg jag att sängen lutade så halvt mot henne och grejer hade hamnat på henne och på golvet. Okej. Och vilken förklaring fick du från Sundus om vad som hade hänt? وشو الشرح اللي قالت لك اياه سندس حول اللي صاير حول اللي صار؟ قالت انه بدها تسحب السرير من هذا الجهه وتحطها بالجهه الثانيه. Hon sa till mig att hon ville dra sängen från den ena sidan till den andra sidan. كان من هذا الجهه من الباب خلف الباب بدها تنقله لهذا الجهه. Den fanns nämligen bakom dörren och då ville hon flytta den till den andra sidan av dörren. Och på vilket sätt skulle hon göra, visade hon då att hon skulle göra det? وهي فرجتك كيف بأي طريقة كانت رح تعمل هالشيء؟ لا بس شرحت لي بس. Nej, hon bara förklarade. Ja, men hon skulle dra sängen och vad hände då? Okej, بس هي كان بدها تسحب السرير وشو صار وقتها؟ قالت لي انه حاولت اسحبه وقلب السرير. Hon sa att jag försökte att dra i den och då välte sängen. Okej. Jag noterade igår att du sa att du beskrev det som att hon skulle dra sängen och hennes fötter halkade och då gled hon mot metallstången på sängen. فانت امبارح لما وصفت وحكيت على انه هي لما كانت بدها تشد كانه هي مثل زحطت واجت يعني فيها. Okej, är det du har fått berättat för dig? هذا هو اللي انحكى لك؟ هذا اللي خبرتك اياه؟ ايه ja. هذا شرحت لي، قالت لي زحط رجلي ومع السحبه زحط رجلي ووقعت انضرب. Ja, det var så hon förklarade för mig att i samband med att hon drog i den att hennes fot skulle ha glidit och att hon skulle ha halkat ner. Okej, och då skulle hon alltså ha slagit i underlivet mot metallstången. ووقتها يعني عضو التناسلي يعني ضرب بالماسورة المعدنية. نعم هذا اللي فهمته منه، أنا انضربت بحرف السرير. Ja, det var så jag förstod det av henne att hon träffades av sängkanten. Okej, och var befann ni er när du fick det förklarat för dig? Förlåt? Var för någonstans befann ni er när du fick وين كنتوا انتوا موجودين لما هي شرحت لك هيدا الكلام؟ وين كنتوا؟ هذا الكلام شرحت لي بالمستشفى. När vi var på sjukhuset. Okej. Hur fick du någon förklaring till eller såg du då någon skada på ögat? شفت انت شيء اصابه على عينه؟ كان في حمار بسيط. En rodnad, lite rodnad. بسيط كان بسيط. Väldigt liten. Fick du någon förklaring från Sundus om hur den hade uppkommit? شرحت لك سندس من وين اجى هالحمار؟ ما بعرف، قالت لي شو اللي وقع انضرب بوجهها وقتها. Jag vet inte vad hon sa, om det var någonting som ramlade och träffade henne på ansiktet. Okej, du menar det något av det som låg uppe på sängen? قصدك من الأغراض اللي كانت على نعم. Ja. Okej. Sen så förstår jag det som att nu går jag vidare till den här resan som görs. نعم هلا بدي انتقل شوي لموضوع السفرة. Har jag uppfattat dig rätt att du och Sundus och barnen hade talat lite om att åka på semester till sommaren? فهمت عليك، يعني انه انت وسندس والاطفال كنتوا حاكيين شوي عن موضوع انكم تروحوا سمستر بالصيف. صحيح. Ja, det stämmer. Okej. Och just den här resan som du gjorde med barnen själv. Har jag uppfattat det rätt att tanken var att ni skulle vara iväg i 1, 2, 3 veckor och sen återkomma? فهمت عليك صح انه هالسفرة اللي انت رحتها مع الاولاد انه كانت الفكرة انكم تغيبوا اسبوع 2 3 وترجعوا؟ نعم. Ja. Och är det din mamma som bor i Irak? امك اللي ساكنة بالعراق؟ امي وام سندس كمان بالعراق. Min mamma och Sundus mamma också bor. Okej. Hur många... Ja, jag kan tänka en fråga så här. Hur var resan med barnen när du var själv med barnen? بدي اسالك كيف كانت السفرة مع الاولاد لما كنت انت وياهم لحالك؟ Jag tänker innan ni polisen kontaktade er så att säga. قبل ما البوليس يعني يتواصلوا معكم، كيف كانت سفرتكم انت والاولاد؟ Vad tyckte barnen om det? شو كان رأي الاولاد بالسفرة؟ كانوا مبسوطين. De var glada. Okej. كانوا دائما بتمنوا انه اخذونا طلع. De har alltid önskat sig en resa. Ja. Och kommer du ihåg hur många... Du berättade att du och barnen bodde på hotell i Serbien. قلت انت والولاد سكنتوا بأوتيل بالصربيا. Ja.
hur många, kommer du ihåg hur många nätter det var innan du så att säga blev tagen till sista gången till den här arresten eller فيك cellen? تقول كم ليلة تقريبا نمتوا بالأوتيل قبل ما ياخدوك أنت على النظارة؟ تقريبا 7 أيام. cirka 7. 7 dagar. Okej. Och kunde ni röra er fritt då så att säga? كنتوا تقدروا تطلعوا حرين يعني تتحركوا بحريتكم؟ إيه كنت عم Ja, det gjorde vi. Visste serbisk polis om var ni befann er? كان عارفة الشرطة الصربية أنتوا وين موجودين؟ أعتقد ما بعرف بس إنه بيعرفوا هن بشكل عام بتسجل بالكمبيوتر تبعهم. Tror jag vet inte. Alltså vanligtvis så brukar det registreras på datorer. Okej. Och sen så berättar du att du blev ju häktad ju. وبعدين توقفت أنت مثل ما حكيت. Ja. Under den tiden du var häktad där, vi har ju hört att några barn har berättat att de har pratat med dig korta stunder i telefon. خلال الوقت اللي أنت كنت موقف فيه سمعنا نحن إنه بعض الأطفال قالوا حكوا معك مكالمات على التليفون فترات Är det riktigt eller? نعم. مظبوط. بعد 1/7. efter 1 juli. Efter 1 juli? Okej. Och är det också riktigt uppfattat att, eller riktigt beskrivet att det var ganska korta samtal? ومظبوط مثل ما انحكى إنه المكالمات كانت نوعا ما قصيرة. جدا كانت قصيرة أحيانا دقيقتين 3 أحيانا 4 ما في شيء معين كان. 1, 2, 3, 4 minuter, alltså inget bestämt med väldigt korta. حسب المنهج العسكري. Det beror på de som jobbade där. Okej. Och förstår det rätt att du hade uppmanat barnet att Serbien. Den här var 1,5 timme, 1,40 minuter, 1 timme och 40 minuter. Det är 5 minuter kvar. Vi tappar på skärmen tills vi kommer till 20 000 tills den är klar. Kom igen, ni bara skriver. Ni tappar inte på skärmen. Hör ni? Var det någon från socialen som hade kontakt med dig då? خلال الوقت اللي أنت كنت موقوف فيه بصربيا حدا من السوسيال تواصل معك؟ Nej. Var det någon av dem på socialen som hade kontakt med dig angående när de var där nere och försökte få med sig barnen till Sverige? حدا من السوسيال تواصل معك إنه هن راحوا هونيك وحاولوا يجيبوا الأولاد على السويد؟ ما في حدا تواصل معي. Ingen gjorde det, nej. Okej. Om de hade haft kontakt med dig då när de var i Serbien och försökte få hem barnen, hade du försökt hjälpa dem att lyckas med det? لو هن تواصلوا معك خلال الوقت اللي إنه كنت أنت بصربيا عشان يجيبوا الأولاد كنت يعني تتواصل معهم تتعاون معهم بهيدا الشيء. كانت أمنيتي إنه يرجعوا أولادي ما يخلوهم لحظة. Önskemål att mina barn ska komma tillbaka och inte stanna där, inte ett ögonblick mer. Hade du gjort den här resan om du trott att barnen skulle vara på barnhem i Serbien? كنت عملتها أنت هالسفرة لو كنت عارف إنه أولادك ينحطوا بمركز للأطفال بصربيا؟ Aldrig i livet. Hade du gjort den här resan om du trott att du inte skulle kunna återvända till Sverige efter 2-3 veckor? كنت عملتها أنت هالسفرة لو عارف إنه ما فيك حترجع على السويد بعد 2-3 Vad förstår du inte? Hade du gjort den här resan från första början om du trott att du inte skulle kunna återvända till Sverige efter 2-3 veckor? كنت عملتها أنت هالسفرة لو إنك أنت ما كنت يعني عارف إنه ما حتقدر ترجع على السويد بعد 2 أو 3 كنت رحت من الأساس؟ لا. Nej. Okej. Du, sen var det väl också så att vi hade väl ett andra förhör den 20 november, va? في عنا استجواب نحن تاني ب 29/11 صح؟ Ja, och då var det väl så att du berättade för polisen att du befann dig i lägenheten den 4 maj? وقتها أنت حكيت للشرطة إنك أنت كنت موجود بالشقة ب4/5. حكيت له نعم بعدين قلت له أنا بدي أعترف إنه أنا كنت بالبيت. Jag gjorde det, jag sa att jag ville erkänna att jag... بعد ما فهمت إنه سندس متهمت الأحداث كله. När jag förstod vad jag var misstänkt för och vilka anklagelser riktades mot mig från Sundus.
Tack. شكرا. Tack. Något ytterligare från åklagaren? في بعد شيء أسئلة؟ Jag har faktiskt en fråga. ابدأي العمل. Ja. Mahmoud, du säger att tanken var att ni skulle vara iväg 1, 2, 3 veckor, lite beroende på. فإذا محمود أنت عم تقول إنه كانت الفكرة تغيبوا أسبوع 2 3. Ja. Vad var det som skulle hända så att du kunde återvända till Sverige, menar du? فيعني حسب رأيك أنت شو اللي كان بده الإشي اللي بده يصير لحتى أنت ترجع على السويد؟ اعتقادي انه كنت احل اجراءاتي عن طريق المحامي يفهم الموضوع شو وتفهم. Jag ville prata med en advokat så en advokat förstår vad det hela handlar om. Och vad skulle advokaten kunna hjälpa till med? بشو بده يساعدك المحامي؟ يعني كنت بالي بفكري انه هذا المحامي يتواصل يشوف مع السوسيال ليش تم اتخاذ اجراءات. Jag tänkte att den advokaten kanske kunde ta kontakt med socialtjänsten. مع البوليس ليش طلعوا وشو في بس. Och med polisen för att förstå. Varför kunde du inte själv prata med socialtjänsten och polisen? ليش ما أنت كان فيك بنفسك تحكي تتواصل مع السوسيال ومع البوليس؟ خفت من ردة فعل ابني عبد الله بالبداية لما قال لي بابا مسكوني واعتقلوني Jag وهربت. var rädd av min sons Abdallahs reaktion i början när han sa att han sa till mig pappa de har gripit mig, de har anhållit mig. أنا بس للتوضيح لو زوجتي الثانية كانت موجودة مو مسافرة كنت سلمت الأولاد ورحت سلمت حالي. Alltså bara en sak här som jag vill förtydliga. Hade min andra fru varit här och inte varit bortrest så hade jag lämnat barnen hos henne och överlämnat mig själv till polisen. Då hade det som hände aldrig hänt. Det var inte bra andra Jag fru. var orolig för barnen. Hon ställde inte upp. Men om du hade fått kontakt med en advokat som hade pratat med polisen och socialtjänsten och hade fått veta att du var misstänkt för grov misshandel. لو انت كنت انك تواصلت مع محامي وتواصل مع السوسيال ومع البوليس وقال لك المحامي انك انت مشتبه فيك بجريمة الإيذاء الجسيم. Hade du då kommit tillbaka till Sverige? كنت حترجع وقتها على السويد؟ والله كنت رجع. Jag svär på Gud att jag skulle göra det. Så det är ett. Tack så mycket. شكرا لك. Tack. Så här var det. Det här är först, alltså det var den andra. Det första är mycket mer så här hur sjuk han är. Och han visste inte och han var inte där och det var hon som slog sig och så. Det var väldigt... Okej. Så det ställd som målsägande så avlägger man ingen ed, men man är ändå, det är ändå viktigt att man talar sanning, och så är det någonting som du inte minns eller är osäker på Sundus, så ska du säga det. Det är väldigt många avsnitt och det är mycket detaljer i detta. Jag vet att ni har tröttnat nu. Jag vet att det var ganska lång live och det bästa var det att vi kunde både höra på svenska och på arabiska. Som båda kunde förstå vad det handlar om. Och det här syftet med att George Touma har hjälpt den här pappan att ta sina barn och fly från Sverige utan att han vet vad det handlar om. Alla de här föräldrarna som kallar sig för utsatta föräldrar har backat upp pappan utan att de vet vad det handlar om. Och mamman, ingen vill veta någonting om mamma, för att i den kulturen, i den smutsiga kulturen, det är okej att det slår en kvinna. Det är okej att ta sönder en vagina. Det är okej att ta sönder henne på det sättet. Och alltid mannen har rätt fast han har en andra fru. Han har 7 barn med en och sen har han en annan fru. Sen har de alla är socialbidragare och sen de ville bara slå henne bara för att den här kvinnan har sagt skydd någon gång. För att den här kvinnan vill inte att han ska ha 2 fruar. För att hon ville ha sina rättigheter, så blev hon slagen på det sättet. Och sen hon ljuger för socialtjänsten, för sjukhuset, bara för att hon ska få hjälp. För att han ville inte köra henne till sjukhuset. Han ville inte det. Tills hon började skrika och visa. I en av avsnitterna så säger hon att han stoppade bilen mitt på vägen. Han stoppade bilen och har sagt: du måste visa mig nu din vagina så att jag kan se om du säger sanningen eller inte. Kvinnan var tvungen att ta av sin byxor
för att visa honom så att han kan köra vidare till sjukhuset. Förstår ni? Och de personerna vill ha sina barn tillbaka. Och de här personerna säger att socialtjänsten kidnappar muslimska barn. Och ni ser vad den här muslimska mannen har gjort. Och den här idioten, den här frikantiga Abu Jel, han har öppnat en live med 2000 följare och säger att vi måste rädda Abu Omars barn. Kolla på hans barn. Och det står i den här konversationen. Det står där att du har säg till barnen att vi vill ha hjälp och skrik och säg att vi vill ha hjälp. Den här konversationen där George Zuma har med pappan. Fick jag ta emot slag där ner till, alltså mot vaginan. نور اجت اولاد اجوا للجوار ماما شوفي قلت لها بنتي نور قلت لها بس خذوني على المستشفى لاني صاير معي ما حدا لي شيء. Och då kom barnen, då kom Nour och jag sa till henne, hjälp mig att komma till sjukhuset för att det har hänt mig någonting där nere mot vaginan. بعدين رحنا على المستشفى صرت أصرخ ووجع آلام يصير أكثر هو سحبني. Så istället för att stanna med mig flydde han till Serbien. Lyssna på det här, mamman. ما حبيت يصير أخسر أولادي مشان سبب مشاكل بيني وبينه عادي. أنا كانت عادي. Jag vill inte förlora mina barn på grund av problem mellan mig och honom. Lyssna hur mycket den här desinformatörerna har skrämt de här personerna som jag har berättat hela tiden. Att mammorna vågar inte ta hjälp. Hon säger att jag var tyst för att jag är rädd att socialtjänsten tar mina barn. Lyssna igen. Jag sa detta för jag vill inte förlora mina barn. Varför skulle du förlora barnen, menar du? ليه بدك تخسري ولادك يعني؟ ما حبيت يصير أخسر أولادي مشان سبب مشاكل بيني وبينه عادي. أنا كانت عادي. Jag vill inte förlora mina barn på grund av problem mellan mig och honom. أتحمل كل سنين بس كرمال أولاد. Jag har stått med detta under alla dessa år för barnens skull. Var det din idé eller vem var det som kom på att du skulle säga att det var en säng? فكرة مين؟ فكرتك أنت ولا فكرة مين إن كنت تقولوا إنه التخت وقع عليك؟ لا أنا قلت له لما أنا كنت أتوجع قلت له خدني بس راح أقول له كنت بعزل البيت وقع علي سريري يا أخي خلاص بس خدني أي حجة بس إنه خدني على المستشفى. Det var jag som sa det när jag hade ont. Jag sa till honom, ta mig bara till sjukhuset så kommer jag säga att det är sängen som välte på mig när jag höll på att storstäda. Jag ville bara att jag skulle tas till sjukhuset. قولي له ده وقع علي سرير وكنت عم اعزل البيت خلاص راح احكي بس وديني على المستشفى وما كنت واعية كثير. Han sa till mig, säg till dem att det är sängen som välte på dig när du storstädade. Jag sa okej, bara ta mig till sjukhuset. شو قلتي آخر كلمة ما سمعتها؟ tolken hörde inte det sista ordet. قلت له بس خدني على المستشفى. Bara ta mig. Bara احكي شيء. Och jag ska inte berätta någonting. Okej, då förstod jag inte riktigt, Sundus. Vem var det som först kom på att förklaringen skulle vara att sängen hade vält? Var det du eller Mahmoud eller någon annan? ما فهمت عليك سندس. فكرة انكم تقولوا انه التخت وقعت عليكي كانت فكرتك انت، فكرة محمود، ولا فكرة حدا تاني؟ مين اول شيء؟ لا خلاص هو قلت له هو حكى لي قال خلاص احكي سرير وقع علي لو انا كنت عازل البيت. قال خلاص بس وديني انا ما كنت معي كثير كمان. tolken
يمكن هو lite svårt att uppfatta. يعني قصدك محمود اللي قال لك قولي له التخت وقع عليكي ولا انت اللي قلتي له؟ هو حكى لك خلاص احكي له اللي وقع علي سرير. Det var han som sa البيت. det var han som sa till mig, berätta det sängen som välte när du stod och städade. Och hur kommer det sig då att du sen berättade för socialtjänsten att det var Mahmoud som hade slagit dig? طب ليه حتى بعدين يعني شو صار لحتى بعدين اسمعوا. حكيتي انت للسوسيال انه محمود هو اللي ضربك؟ يعني انني مشان ما اخسر اولادي انني اسالك كذبت قالوا لي في عندك طب شرع يعني بيبين الضرب. För att inte förlora mina barn. För att om jag ljuger, de sa till mig att vi har en rättsläkare som kan påvisa att det är misshandel eller slag. Okej, så du tänkte att om du skulle ljuga så skulle du förlora barnen, är det så du menar? يعني انت فكرتي انك اذا انت كذبتي بهالطريقه هيدي رح تخسري اولادك، هيك قصدك؟ انا كنت اخسر اولادي. Ja, jag var rädd att förlora mina barn. طبعا في كتير أسئلة وفي ناس كتير جديد وما بتعرف على شو صاير ومين ضرب مين وليش صار. في واحد طلع مع هذا المربع قال إنه أولادي بدهم ياخدوهم. هو لما حكى هذا الكلام كان في مقابلة سوى مع الأب وسوى هذا افتح الكاميرا فرجيني الأولاد وما أولاده. السوسيال أخذت 7 أولاد من عائلة مسلمة عربية، أخذت من ال7 وسووا ضجة بوقتها. طبعا الحقيقة هلا اللي بتسمعوه هي من المحكمة مباشرة، من المحكمة. كان محكمتهم الأم كانت تحكي والأب، الأم كانت تحكي على الشيء اللي صار والأب كان ينكر طبعا تماما اللي صار. اللي هو المشكلة هو مو أول مرة يضربها هو، ولا يعني إذا كانت تستمر ولا آخر مرة. الضرب هو ضربها لأنه هو كان يحكي مع زوجته الثانية فيس تايم، هيك كانوا يعملوا. هي طبعا عصبت وهو قام ضربها ضربات اللي كسر المهبل او شقه، ما بعرف شو بيقولوا على هذا المكان، يعني كسر ما بعرف. فالمهم ضربها. هدول المجرمين اللي بتشوفوهم هدول اللي بيحكوا بقضيه الاطفال وبدهم حقوق اطفالهم وبدهم حقوق الانسان، شوفوا شو عاملين على مين عم بيدافعوا؟ على واحد مغتصب، واحد مجرم، واحد ضارب ناهب، عنده نسوان 2، واحدة سامبو وواحدة زوجة. شوفوا شو عاملين بهاي المرة. طبعا هاي المرة عمرها 38 سنة فقط، عمرها 15 سنة تزوجت. Alltså den här kvinnan är 38 år gammal bara. Och hon har varit bortgift sedan hon var 15 år och så fick första barnen när hon var 16 år. Och har fått 7 barn och man vet aldrig hur mycket hon har också gjort, kanske abort eller missfall eller vad det är. Och ändå han har gift om sig med en annan kvinna. Han berättar saker i den första avsnittet när han får förhöret, när han pratar fritt. Ni skulle bli galna om ni hör detta. Men jag låter er att ni själva lyssnar på det hemma när ni går på promenad eller när ni städar. Så kan ni lyssna på hela. Ni kan se den här hela rättegången på rättegångsappen. Ni kan ladda ner den. Och sen den heter Egenmäktighet med barn i Älvsjö. Växjö. I Växjö, tingsrätten. Och det heter B2447-23. Där kan ni hitta alla avsnitt. Ni kan lyssna i lugn och ro. Jag tänkte bara att ni får ni får lyssna. Vilka som kallar Sverige för muslimsk barns kidnappare och vilka människor de stödjer. För mig var det jätteviktigt att ni förstår vad vi pratar om och alltid vi pratar om fakta och bevis. Den här kvinnan har blivit orättvist behandlad. Den här mannen har slagit henne och har gjort massor med den här kvinnan. Men den elaka gruppen, desinformatörer som stödjer sådana människor.
Jag vet inte om den hela videon är kvar den dagen när George Zuma hade den här liven. Att hur många personer som... Den är kvar, vi kan lyssna lite grann på den. Och ingen frågade vad som har hänt. Alla sa sängen har fallit på henne, hon har fallit på sängen. Det var allt var sängens fel, ingens fel.